He's in the building, second floor. He's by the lockers. Nei, Micke! Nei! I need to fucking heal it. He's still in the room. Shut up. He's still in the room bandaging in. Vad gör du? Jag drar upp pistolen igen. Nu kommer vi. Du kan inte sitta och landa nu. He's in the room. Vad gör du? Tror du var buggen? Jag såg att se på fötterna. Fan, vad hade jag tänkt?